Om alla 3, 4, 5 tusen fåglar som landar här varje dag kunde ta med varsitt brev till dig när de flyger iväg, skulle du då ha en brev så stor att du kunde ta emot alla ord från mig. Du har rest så jättemånga mil från mig. Jag vet inte riktigt vad du är, men de sa att din by var stor. Om du kunde höra alla 3, 4, 5 tusen frågor som jag har, skulle du då svara mig om jag bjöd dig in?